och välkomna till Sundhult. När Andreas Mottgård var här för några år sedan med Nyhalm så passade vi på att prata lite om lantbruk i allmänhet och kanske regenerativt lantbruk i synnerhet. Och det tänkte jag att ni skulle få lyssna lite på idag. Som ni ser så är det välfyllt här i tunneln nu och hönsen är väldigt glada över att ha någonting nytt och fräscht att sprätta i. Halmen gör väldigt god nytta i tunneln, inte bara för att sprätta och smaka på, utan även den suger även åt sig fukt och gör att klimatet här inne blir mycket bättre. Och jag och Andreas passar även på att prata lite om regenerativt lantbruk och lönsamhet och andra utmaningar som man har som liten bonde. Är denna halmen från dig? Från, ska vi se här. Jag är lite osäker. Men jag tror den bärgade på typ några av mina pappa, alltså min pappas fält eller så. Men hur slaktar du dina? Alltså de flesta går iväg till det vanliga slakteriet. Sen är det ju... Ja, lite olika, men... Det är ju det vanligaste eller så. Ja. Så det... Jag känner någonstans att vi får så himla mycket djur så då blir det så svårt att ha för mycket... Så det är svårt att ha för många ben och hålla, alltså, hålla fart på eller så. Mm. Alltså det är ju fruktansvärt mycket tid med försäljning om du ska sälja det direkt. Och jag vet inte riktigt vad som är värt vad eller så. Jag tycker sånt är jättesvårt. Vad ska man prioritera och så vidare? Jag menar det är ju arbetstid mot arbetstid. Ja. Sen om man vill lägga sin arbetstid på att sköta djur helt och hållet. Och jag tror det. Så, och att man har liksom den marken. Ja. Då får man ju i så fall ha anställa eller ha någon ytterligare som kan sköta försäljningen eller så. Sen känner jag någonstans att hypas lurigt är en sån verksamhetsgren. Bär den sig på riktigt eller bär den sig i ideologin liksom eller så. Mm. Den är jättesvår att svara på. Ja. Jag känner någonstans att det är lättare att fokusera ibland om man håller det smalt. Ja, jo, men och, alltså problemet med många grenar, dels krockar de ju alltså tidsmässigt. Ja. Så är det ju, ett av de största problemen. Ja. Och så då all stress med allt som kan gå fel och kylar som kan stängas av och alltså sånt. Mm. Typ massa mer risker liksom, eller så. Ja. Man helst inte stå framför. Ska vi se, det går ju så här. Och så gör du precis så som jag säger, att du inte skulle göra. Ta på vardera sida kanske. Ja. Ska vi ställa den? Ska vi vrida den lite? Ja, det kan väl se snyggt ut för grannarna. Tänker jag. Det är inte riktigt enda yta. Gör det någonting? Nej. Vi lär få plats med dem här ändå. Det var jag som såg när Kristian sa att kan lägga dem där. Och jag sa, får hon plats där? Jag vet inte så. Jag vet inte ens hur många vi ska ha. Så. Det är så svårt alltså, med plats. Nu får du gå åt sidan. Ja.
Bara välter jag ner den där, va? Ja. Snyggt. Men det går ju att bara ta det yttersta lagret och ja. Till något annat. Ja, men precis. Ja. Man vet aldrig. Nej. Nu ska jag liksom inte få vara med. Men... Nej. Vi ska ju ändå ha lite halm till vi behöver ha bort till laggården just för att kunna avvänja kalvarna. Ja. Det var slut där nu. Men de här var ju lite mer behändiga än de vi hade sist. Det var en full, jag vet inte om de var 1,80 eller alltså de var helt gigantiska. Ja, det har ju vi med sådär, men... Frågan om vi kan ställa den på det hållet som stopp för dem. Vänta lite, ska vi... Så. 1, 2, 3. Nej! 1, 2, 3. Det var något snyggt. Ja. Ska vi bara fälla ihop detta? Ja, det är, sen den klara fördelen är väl just att verkligen konsumenten kan få att det blir mer värde på det. Särskilt så som alltså det, hur du sköter djuren och liksom regenerativt så hade man ju velat att det verkligen gav den extra betalningen för hur bra det är. Sen är det ganska bra betalt. Alltså den vanliga vägen med. Ja, jag hörde det. Det var någon, det är en som har sålt på Reko i Falkenberg. Ja. Och nu i samband med att de skulle göra generationsskifte så skickade de ju då till vanlig slakt för första gången på länge. Och de blev ju så förvånade över hur mycket de fick. Ja. Så att... Det är så pass bra ändå så att man får verkligen tänka sig för innan man liksom passar på för mycket annat jobb eller så. Ja. Och risk då. Men det är svåra val hela tiden. Ja. Supersvårt. Och sen är det väl just det. Har du, alltså som vi, som har så lite mark. Ja. Då måste vi, ska det liksom ge någonting. Ja. Så då måste du nästan ha ut de där extra kronorna liksom. Ja. Ja. Men det är ju skillnad att kunna sälja de volymerna vi gör. Ja. Jo, det är... Om vi slaktar kanske 8 djur på ett år. Ja. Vi slaktade nog i alla fall. Ja, det är inte riktigt 100 men nästan. Eller så. Nöt då. Eller så. Lammen eller lite fler eller så. Men är det även bra pris på lammen nu eller? Ja, det är det. Det tycker jag. Jag tror det ligger på runt mellan 60 och 70 där någonstans. Lite beroende på vilken tid på året. Ja. Men det är ju roligt. Ja, det är det. Jättekul. Och det är ju sådana små turbodjur eller sådär, inte jättedyra att hålla liksom. Det ska vara ett bra foder men det kompletterar ju nöten bra eller så. Då kan man ge det bästa till lammen. Mm. Så det som är lite grövre passar bra till nöten. Mm. Sen är det ju mer klippning och sånt och det är fler djur. Ja. Alltså jag tycker det där med lamning verkar väldigt jobbigt i förhållande. Alltså, man hör de som har får. Så bara, nej, nu är det lamning. Nu är det liksom, nu är man uppe hela nätterna och nu man fick dra ut ett lamm här och ett lamm där. Och jämföra det med Highland som bara klarar allting och det inte är något... Visst, det är klart att det kan bli problem. Men det är väldigt få man hör som har problem. Och jag känner någonstans att vi har ganska lite problem med både nöten och tackorna. Liksom. Alltså det funkar för det mesta själv. Det är inte enstaka fall när det inte funkar själv. Men det är nog lite vad man väljer för raser och vad man får ha för taktik när man gallrar eller så. Ja, det där tror jag ju verkligen. Det här, alltså det var ju lätt de första åren. Som vi bara liksom, men vi måste ju behålla allt. Ja. För vi behöver ju fler djur. Ja. Men man behöver ju inte ett djur som attackerar en när hon har fått en kalv liksom. Nej.
Så att där hade vi hade ju en ko som vi hade liksom kvar ett extra år, för vi tyckte att men vi kan inte så, men det alltså hon var ju helt livsfarlig. Så att henne slaktade vi ju direkt, och liksom även att hennes avkomma är ju inte heller så att nej det är ju dumt att riskera. Så man får ju inte bli dum. På det viset. Men problemet är ju också att det är så himla många parametrar att ta hänsyn till. Så man vill ju gärna ha några djur kvar också. Och jag känner det med att växa snabbt. Det är alltid svårt vad det gäller liksom att gallra djur. För man står ofta i det problemet att man har för få att gallra bort. Eller så. Ja, man vill ju. Ja, det går inte att ta. Aha, den hoppar ut och den gör det och den gör. Sen ska man ju för sig, det är ju en hel del grejer som mycket är ju hanteringen. Ja, men det tror jag med. Att, vi har haft många som har varit lite smågalna som har verkligen lugnat ner sig också. Ja. Så det är också kul eller så. Ja. Men det är en lång resa. Så. För ibland så tror man ju att ja, men den här kvigan, det kan ju inte vara, det kan ju inte vara madammens. Nej, för hon är ju jättelugn den här. Ja. Och ja, nej, men just det där bara de första året, då lät ju kvigorna gå kvar. Ja. Så vi avvande inte dem. Nej. Utan de fick bara gå kvar i flocken. Ja. Och sen så liksom fick mammorna nya och så skötte de. Men de kvigorna, de behöll ju egenskaperna från sina mödrar. Ja, just det. Så där blev det ju precis samma beteende. Ja. Men när vi då istället tog och avvande även kvigorna. Så nu har vi ju kvigorna här hos oss på vintern. Då kan vi ju få bort det. Ja. Förhoppningsvis. Ja. Men alltså, då har vi en helt annan chans att... Men det är mycket hantering, och det är samma med liksom, alltså ett ömsesidigt förtroende brukar jag tänka när det är djur. Alltså, behandlar man dem riktigt väl så blir de ofta väldigt lätta att hantera nästa gång, eller så. Mm. Det hänger ihop. Ja. Så det är, ja, det är mycket att tänka på. Mm. Så det. Det är en extra som vi nu har funderat på med parametrar, det är ju hur de med löss. Ja. Hur väl de, om lössen går på dem eller inte. Ja. Och om det är genetiskt med... För det är ju på djuren, precis som med människorna, att man verkar ha olika gott blod. Ja. Och sen tänker jag med även sånt här som... Har man inga brunstiga i flocken? Och har man... kanske som man utfodrar på marken? Det är egentligen de här riktigt stora grejerna, just att de inte behöver... tränga ihop sig, och har man brunstiga då ibland dem, så flyttar ju de här brunstiga djuren emellan de andra djuren. Så sådana grejer tror jag är jätteviktigt just mot lössen. Och vi har väldigt lite problem med löss, och det känns kul eller så. Ja, vi har ju haft, nu i år så har vi typ 3 individer. Ja. En i varje flock ungefär. Ja. Men det verkar ju inte som att det har spridit sig. Och det är ju det jag funderar på, om det liksom har genetiskt. Ja. För om det då är en ko som har, då borde ju även hennes kalv egentligen. Ja. Jag menar, de umgås ju så att säga. Ja, men du kan inte se någonting nej. På kalven. Ja. Och det har inte spridit sig liksom. Ja, att du kan se lite hos något djur liksom. Men, luskan var väldigt mystiskt. Men vi har ju haft större problem hos tjurarna. Ja. Än hos, och det kanske är för att de hoppar upp och de bråkar hela tiden. Ja, och så kanske att de står närmare varandra när de äter. Jag vet inte om de foras på marken eller om de... Ja, vi forar dem likadant. Likadant. Så det är ingen skillnad. Nej. Men de är ju mycket mer fysiska med varandra hela tiden. För de håller ju på och bråkar med varandra. Och det är klart att då går ju lössen. Ja. Det tror jag med. Emellan. Och det är samma med, ligger de utspritt när de sover? Mm. Eller ligger de ihop tajtade på en halmbädd? Ja. Det är också sådana där grejer tror jag. Ligger de väldigt spritt och fint, då hoppar det inte mellan då heller. Nej. Liksom. Och alltså våra koflocken, den är ju spridd. Ja. Den är ju väldigt spridd. Ja. Det är ju perfekt. Så. Så det, ja. Jag får hem med grabben. Ja. Även om det är kul att prata. Jag hade jättegärna haft ett studiebesök här. Det hade varit så jäkla roligt. Men vi får ta det när coronan inte är riktigt. Ja,
Men det ska väl släppa nu. Nu känns det som att alla blir ju smittade, eller väldigt många i alla fall blir smittade nu, och så får man väl hoppas att det inte blir någon, inte lugna ner sig lite. Ja, att det inte blir något bakåt med någon annan variant. Ja. Och blir det så är den kanske ännu snällare. Ja, ja, och då är det som vilken influensa som helst. Ja. Så. Nej, det vi måste ju ha hoppet. Ja. Så är det ju. Ja, hoppas att ni tyckte att det var lite spännande att höra mig och Andreas småprata. Nu kanske ni hör att det regnar här på tunneln, och det ska inte bara regna utan blåsa rejält. Det är orange vädervarning här i Halland, så att nu behöver jag gå runt och säkra upp lite, kolla att alla portar är låsta, att det inte ligger grejer som kan flyga runt. Så att nu lämnar jag er och säger hej hej från Sundhult.